Idag ska vi testa Soilblocker för första gången. Så vi vet inte hur det funkar, men vi har beställt ett startkit. Så nu ska vi testa det. Och så tror jag man måste blanda jorden så att den klibbar ihop på något sätt. Så då provar vi. Så vi har två olika storlekar. Det här är den stora som vi får totalt 4 block från då. Och till den stora finns det totalt 3 olika såna här knoppar man kan sätta in då. Det här ger en lite djupare rund grop. Det här ger en grundare grop men fortfarande rund. Och så har de här fyrkantiga kubliknande sakerna som i sig är en fyrkantig grop. Jag vet inte varför man vill ha en fyrkantig grop, men det är säkert bra på något sätt. Om vi kollar på den lilla soilblocken så får vi 5 gånger 4, så 20 små soilblocks på en gång istället för 4. Och den här lilla har redan små knoppar på sig då, så man får direkt en liten grop i varje soilblock. Så det är smidigt. Okej, så Jessica precis förklara hur det här funkar. Det jag inte förstod med de små fyrkantiga blocken är att de är exakt samma storlek som de små soilblocken. Så det man gör då är att när man har gjort soilblocks med de här, planterar i dem och antar att de har växt en stund, så kommer det till en punkt där de har växt ur det lilla soilblocket. Så då sätter man helt enkelt in den här fyrkantiga insatsen. Inte så. Men så. Så man sätter in den fyrkantiga insatsen i den stora. Pressar ut ett nytt soilblock. Och sen kan du använda de små pluggarna och sätta ner i ett stort soilblock. Så det blir som att plantera om då. Så det är ju smart. Så nu ska vi försöka blanda ihop rätt konsistens på jorden så att det faktiskt håller ihop och blir ett bra block. Det kan bli spännande. Det kan bli spännande. Det är väl lite som att baka, vi ser. Av det jag har sett på andra videor så ska det vara ganska blöt. Annars så håller det inte ihop. Det är sitt. Yes, då ska jag pröva. Jag ska ha gjort 2 såna här som ser bra ut. Är det bara fylla den här? Ja. Ja, men det är det. Ja. Ja. Nu kanske de fastnar ännu mer. Ja, men det ser bra ut. Ja. Ja. Lite. Men de är lite off. Ja. Ja. Ja, men det har varit bra. Ja, men nu tror jag vi fick till det. Ja, Jessica planterar massa tomater. Nej. Nej. Jag har inte gjort det än. Nej, vad har du planterat då? Eterneller. Men oavsett så var det ganska smidigt sätt att få ut ungefär 100 små block. Ja, så det var det. Det vi märkte också var ju att det är ganska viktigt att ha rätt konsistens på jorden. Hon ska gärna vara lite blöt. Blötare än vad man tror. Och sen upptäckte vi också att om man tar din favoritsked och bara knackar lite så är det lite lättare att få ut utan att det faller isär. Och en annan sak. Tråget eller brickan som man ska klämma ut de här soilblockers i. Hitta något med en platt botten som inte har några fårer eller någonting. För jag tror att det är enklare då också. Då suger de fast lite i den botten när man trycker ner dem eller trycker ut dem. Jag hade ingen sånt, så det här varit med fårer, så den blev också lite här, lite backig. Så vi får se hur det funkar. Så våra 3 tips: tråg med platt botten eller en bricka, blöt jord, få prova sig fram lite till rätt konsistens, och sen kan det vara smidigt att ha någonting litet att knacka på toppen när man ska pressa ur dem så att de kommer ut hela. Så, det var allt för denna gång.